Anthony Valentin Dossard 102, Quentin Ave, et se prépare le Dossard 96, Christian Johnson. Voilà, c'est parti pour le 123, qu'on peut applaudir aussi. Donc passage du 142, 15h40-04. E-klassen är bred. Rymmer mycket. Passage du 132, 15h41-12. Et après le passage des 10 premiers coureurs au pointage intermédiaire, meilleur temps a détenu par le 142 en 2 minutes 04. Passage du 123 en 15h42-08. 15h42-08. Nej, hetsar han inte här nu, för då tar han livet av sig. Fan, motorcykeln kommer inte köra tillräckligt fort alltså. Merde! Putain de merde! Åh, vad läskigt det här alltså. Ska man våga? Jag vet fan inte om jag vågar. Nej, jag vet inte det heller. Frågan är hur mycket man tjänar liksom. Ludvigsson överlevde Normandie på lågen. Det där var tajtare alltså. Fy helvete vad tajt det var. Han var nu uppe och vände på trottoarkanten där. Han är all in nu. Ja. Det kan man säga. Jag tror det var här, Balk, var du i fjol nästan missade svängen ut. Ja. Passage du 102 en 15h44-13. Jag tror inte man ska skära där alltså. Det är för dåligt. Ja. Man ska gå i mitten.
mitten är bäst. Han är lite ute i dåliga vägen här. Nej, den här är lugnare än man tror, alltså. Du 96, 96, en 15h45-17. 15h45-17. Merci. Fan. Hur länge har du till nu? 5.43. Ja. 6 och 8.